fall, jag är tillbaka och jag är här med en helgvlogg. Och den här helgen hände det mycket spännande. Jag har saker på gång och det är ju även nationaldagen som vi inte firar här i Sverige. Jag vet inte riktigt vad man gör på nationaldagen, men det har vi än i alla fall. Och det som står på agendan idag är först att försöka få bort mina polisonger. Alltså, jag vet inte riktigt vad det blir, men det bara sticker ut igen. Det är jätteirriterande, men så är det. Drar jag ur den här så blir det så här. Man bara, kul, fint. Nej, men allvarligt. Fan, den här är fan i vägen alltså. Men det som i alla fall står på agendan idag är att jag först och främst ska försöka ta mig iväg till gymmet. Sen så ska jag ut och äta med Filip på en restaurang. Ska vi klockan 8. Så jag måste hinna göra en del innan klockan 8, känner jag. Först ska jag ta och fixa det här. Jag har fått hem ett paket från Chiquelle. Och det kommer komma en video på det lite längre fram. Men jag fick kläder som var för små. Eller det blev typ något fel, jag vet inte riktigt vad det blev. Och så glömde de att skicka med en sak. Så att jag bara paketerade ihop allting. Jajamän. Och sen så glömde ju jag såklart att stoppa i själva orderblanketten. Vad det är jag ska skicka tillbaka. Så att det bara öppna paketet igen och stoppa tillbaka det i plastpåsen. Jag vet inte vad det är med mig, för jag ser alltid så förbenat sleten ut när jag har jobbat. Nej, jag vet inte vad det är för fel på mig, men jag känner mig alltid så sleten när jag har jobbat. Det gör jag alltid, men det kanske jobbets gång att vara sliten efter jobb. Jag vet inte. Värsta filosofen med glasögon och allt, hela, allt är klart rum. Jag tänkte vi ska ringa pappa och se om han vill träna med mig. Jag vill inte åka dit själv. Eller jag snarare orkar inte cykla till gymmet. Pappa och jag svarar aldrig varandra när vi ringer. Man, vi hör den inte förrän det är för sent, typ. När pappa ringer mig, då... Jette. Hallå, Emilia. Hej. Vad gör du? Är vi hemma? Ska ni träna? Jävlar. Hej. Va? Det är så jävla varmt. Jo, det är det. Puss hej. Nej, det är ingen som vill träna med mig idag. Då får jag åka dit själv då. Men nu ska jag i alla fall åka iväg och träna. Och jag kommer träna själv, för det var ingen som ville. Och ja, och jag är inte sponsrad utav Better Bodies tyvärr. Men jag önskar att jag var det. Men det är jag inte. Så det här har jag faktiskt fått i julklappet av mamma. Och jag glömde att visa den i min... julklappsvideo. Ja, det glömde jag bort. Såklart. Men så att nu cyklar vi mot gymmet. Nej, det var så här. Jag kom hem från träningen och var sjöblöt och bara så här, jag måste hoppa in i duschen. Hoppa in i duschen. Sen satt jag och gjorde mig i ordning inför ikväll. Jag ska ju ut och äta med Filip idag, för han har nämligen fyllt år och vi har inte riktigt firat det än. Och sen så är det faktiskt så att jag är ensam hemma och då orkar inte jag göra mat. Då är det bättre att man går ut och käkar, och jag är inte en sån som går ut och äter igen precis. Jag kanske går ut och äter en gång i... var sjätte månad eller någonting. Så att det är inte vanligt förekommande precis. Ser ni? Älven är typ spegelblank nu. Den är väldigt stilla. Det är knappt att den rör sig. Alltså jag ber om ursäkt om den här vloggen kommer bli väldigt lång. Men ni vet hur jag är. Jag tycker om att prata. Och när jag börjar så kan jag inte sluta. Då är det som en mal som bara... En mal. Vad säger man så? I Värmland säger man... Du mal. Du bara mal och mal. För det betyder att jag pratar och pratar. Du bara mal. Ja, jag vet inte fan. Men så säger vi i alla fall, tror jag. Tror ni inte att jag glömde bort att filma maten eller? Jag har fan ingen minne för 5 öre. Men nu är vi på väg hem i alla fall. Det här är Kolstads mest värdelösaste bortkastade pengar. De har gjort cykelkonst på vägarna. Man bara, ja men tjena mitt ben. Det här är ju jävligt bra att ha. Tänk på alla blinda som går med sin ledhund. Vissa hundar ser ju det här mönstret antar jag. Och tänker på det för de ska kunna klara av att gå över vägar och sånt. De måste bli helt mindfuck när de går på sånt här. Jag tycker det är så jävla dåligt att Karlstad kommun. Jag fattar inte. Det var någon jävla norrländsk tjej som kom på det där. Man bara, ja men kan du inte göra det i Norrland då istället för i Karlstad? Ditt jävla fucktard. Nej, sånt där gör mig bara så jävla lack alltså.
Tyst med dig kärringjävel. God morgon på er allesammans, säger blekfisen här. Det är så att jag är ju inte världens bästa på att vlogga som jag sa sist. Det blev inte så mycket mer igår kväll. Vi åkte hem, låg oss ute på altanen här ute en stund. Och bara kände värmen, fast det blåste dock rätt mycket så det var inte så varmt. Men det var en jätteskön kväll igår, alltså jätteperfekt sommarkväll, jättenice. Och sen gick vi och la oss, bägge var typ så svintrötta för vi har jobbat hela veckan och bara så här jättetrötta. Filip har i alla fall åkt hem nu och jag är kvar här själv. Nej, det är så att jag ska åka in till stan och träna. Eftersom jag alltid tränar så ska jag träna. Och sen så ska jag även fixa mina glasögon. De här som jag köpte i USA, ni ser... De åker ut här. Och här vill inte jag ha dem, för de glider verkligen ner. De glider ner, och det är inte skönt. Så det måste jag fixa nämligen. Jag ska även cykla hem till min pappa lite senare efter jag har tränat någon gång. Så att det måste vi försöka få in också. Och sen så ska jag även köpa en liten bakiskur, för jag antar att jag kommer vara lite bakis imorgon. Så jag ska så här förbereda mig på att säga, ett färdig pizza och kanske lite godis som man mår bra att göra. Men så nu ska vi alltså ta och åka in till stan. Jag tänkte ta bussen. Var är min telefon? Where are my telephone? Den där jävla telefonen, vet ni. Jag får fan krupp. Där! Bussen går om 8 minuter så att nu är det bara att lägga på ett kol. För jag ska med träningsvännen också. Uja mig igen, vad jobbigt det blev. Jag slår vad om att bussen är typ tidig nu också när man har så här bråttom. För när man alltid har bråttom och är typ sent i bussen, då är bussen tidig. Alltid. Men när man har gått om tid och står där och väntar, då är bussen sen. Varför är det så? Varför är det så? Det är oklart. Kolla, vi hinner. Välsviken. En minut. Alltså, kan ni se min åder härifrån? Det är helt sjukt. Fy fan, jag hatar ådrar. Så jävla äckligt. Antingen så lever jag ett väldigt stressigt liv, eller så skapar jag mitt egna stressiga liv. Nu ska jag hemma i alla fall och ska cykla hem till pappa. Och så ska han fixa min cykel, för det är typ, den är lite knepig. Så den måste han fixa. Och sen så ska jag handla, jag ska lämna tillbaka ett paket. Ska jag cykla hem igen, göra mig i ordning för ikväll. Men jag tror jag stannar hos pappa ett tag och äter och sånt där. För jag känner att jag orkar inte laga mat idag heller. Och det är ganska viktigt att man äter mat. Annars kan det gå illa här i världen. Vilket ni uppenbarligen vet om. Men det är kanske bra att man får en reminder lite då och då. Vilket jävla plommonhuvud. Nej men sådär då. Då är jag rätt klar för att cykla mot fader. Fader Abraham. Fader Abraham. Ja. God jul. Tack. Det står till mig god jul. Du, vad heter det? Jag här är Ninni förresten. Ja, hon har flyttat till Skåre igen. Ja. Hon är inte i Stockholm tillbaka längre. Till skogen. Tillbaka till det sköna, säkra, trygga. Ja. Härliga. Här mår vi bra. Med öl och så vidare. Ja. Tack gud, vad snällt. Mm. Fick jag Carolina Ginnings också? Ja. Nej. Jo. Tack. Åh, jag får så glossyboxlådor av henne. Gumsilumsan. Kolla, hon har mina glasögon. Fast guld. Ja, va? Hon och jag fick glasögon samtidigt. Kul, ja. Va? Vi födde samtidigt och fick glasögon samtidigt. Ja. Typ. Vi är ju så här. Ja. Du fick typ så här 11 dagar efter mig glasögon. Ja. Det är typ det. Och 11 dagar föddes jag efter dig. Ja. Vi är typ stjärnsystrar. Ja. Ja. Typ. Typ. Mjam. Dot. Födelsedagsbarnet börjar. Shoot. Mm. I'm home. Yes, I am home. Du.
Kommer ni ihåg den låten som var med i Lilla Melodifestivalen som gick så här: förlåt, mamma förlåt, du, jag har absolut gjort fel, du, förlåt. Alltså jag älskar den låten, den var så himla gosig. Nästan så att den var lite bra också. Jag har i alla fall kommit hem nu och jag cyklar som fan hem, vet ni. Jag har köpt både pizza och jag har köpt blåbärssoppa som jag kan ha till imorgon när jag kurerar mig. För jag antar att jag inte kanske kommer vara jättepigg imorgon. Men jag tänkte att jag inte ska bli så dålig imorgon. För ni vet, så här är det. För ni småbarn kan ju hoppa över det här. Men ni vet, ni är lite äldre. Ni vet att när man dricker alkohol så blir man ju inte kanske jättepigg dagen efter. Och det brukar inte jag ha en tendens att bli. Så det är lika bra att vara försäkrad till imorgon. Så att jag har på lager hemma om det skulle vara så att det skulle inte gå vägen. Så att det är skönt att ha en backup. Och klockan är nu typ 16:30 eller snart 17 kanske. Och jag borde göra mig i ordning för jag ska vara hos Elinor vid 18:00. Jag ska försöka filma så mycket som möjligt sen. Tänkte jag göra så ni får se lite sen. Men det kanske inte blir så mycket. Ni vet ju hur jag är med filmandet och så. Det känns som att det kommer bli en bra kväll. Jag hoppas det. Jag hoppas verkligen så att det inte spårar totalt. Blir makeupen bra? Nu är det klart. När jag har mycket smink nu för tiden så blir det så här: vem fan är hon? Jag har vanligtvis inte foundation på mig. Så min hy bara så här: oh my god, so flawless. Och min ögonmake liksom så bara wow, vad markerat det blir. Det är så kul när man inte sminkar sig ofta mycket och sen så bara puff, och så blir det jättefint. Man känner sig fin för en gångs skull. Yippie! Jag äter lite snabbt käk. Jag åt ju dock hos pappa. Men tänkte bara gardera upp sig och äta lite på vägen. Tänkte jag, det här är en sån här proteinbar, men det är väl bättre än inget liksom. Vet ni vad jag träffar på den här festen? Karlstads största bloggare. Det här är Filip Moberg. Vill du presentera dig själv? Hej, nej gud, vad hemskt blir det egentligen. Nej, kör! Men, hej! Nej, men vad ska jag säga då? Hej! Vad har du för sorts blogg? Ja, men du... Sluta, det ska inte vara en intervju. Ja, men alltså, ärligt, vad har du för blogg? Ja, det är en personlig blogg. Ja, men jag kan länka den här nere om ni vill hitta Filip Mobergs blogg, så länkar jag den här nedan. Här nere finns det. Yeah. Skulle alltså, du tolka dig som dragen? Jag skulle tolka mig som ganska snygg fast ändå ganska full. Det är bra, det är jättebra. Alla är fulla någon gång. Och ni som inte är fulla uppmanar inte att bli fulla. Men... eller jo, det är jag faktiskt. Nej, är ni, jag har alltid sagt det. Är ni över 18 så förstår ni. Men är ni under 18 så förstår ni inte. Då är det ingen idé, ni försöker inte. Vänta tills ni är 18. Ja, men alltså jag tycker att den här kvällen har varit jävligt nice. Ja, men den har varit sjukt nice. Ja, men alltså jag hoppas inte den är slut än. Den är inte slut än. För vissa kan den vara slut dock. Ja, för vissa, men inte för oss. Sandra, kom, vill du vara med? Jätterott. Det här är spicy, Sandra. Det här är jag. Jag hoppas inte att du röker. Nej, det gör inte, va? Det här är inte bra förebild för 7-åringar. Nej. 27? Nej. Där hade ju en bra förebild, för så där ska man inte vara. Nej, så där ska man inte vara. Där har ni en så här inte förebild. Här kommer den andra när man är full. Alltså det är som någon bröd. Bröd! Det är bröd! Bröd någonting! Vad gör du? Vad gör du då? Aj! Det känns som att... Va? Hör du? Ja, vad gött. Tar du en bärs du? Det är som att du fortfarande är lite full. Ser man så? Ja. Annars är det gott. Oh, vad har ni planerat idag då? Inte super i alla fall. Inte? Hej! Vad gör du? Little Liz! Little Liz! Little Liz! Jag har världens bästa risplockare. Jag har världens bästa risplockare. Alltså, kan vi vara mer högljudd eller? Det kliar fot i sand. Jag är världens bästa risodlare. Jag ser det! Kan du inte göra någon med såhär hatt? Jag snor av nu. Jag har en sån hemma. Ja! Kör då! Kör då! Jag hatar bollar! Men Frida, du kan ju inte springa! Jag tar! Nu har jag kommit hem och ska göra lite pizza.
Det blev ju så att idag så jag sov hos Filip i natt och sen så efter det så stack jag in till stan för att träffa de som jag umgicks med igår. Och vi höll på att spela lite volleyboll och sånt där och käka och sånt. Det var jättemysigt verkligen. Och jag vet inte om jag ska dra till dem sen igen. Jag är så jävla sleten. Vilket kanske syns. Jag är helt förstörd, jag är så jävla trött. Så nu ska det bli gott med den här. Dock är den djupfryst då, men den lär ju bli varm snart. Och jag har inte haft mina glasögon på mig på hela dagen. Så jag tror att det är rätt skönt att ta på sig dem nu. Ja, kanske. Inte för att det är så jävla stor skillnad, men... Ska testa att ringa Elinor, men det lär ju vara upptaget antar jag. Åh, oh, inte. Hej. Hej. Vad gör du? Nej, vi är på väg till Sandgrund, kom dit. Vad ska ni göra där då? Grilla. Okej, okay. Vilka då allihopa? Ja. Jag håller på att värma mat här, ja. Ja, får komma till då? Ja, får göra det. Ja, pappus. Pappus, hej. Ja, det ser man. Då äter jag min pizza och sen så drar jag till Sandgrundsudden. Nu är äntligen min pizza klar och kolla! Pizzan är lika stor som tallriken, jag får inte plats att skära typ. Och jag har ju min älskade sprutbea. Det här kommer bli gött, det här kommer bli jävligt bra. Det här är jävligt bra. Och det kommer bli sjukt gott. Du fuskar ju bara. Ja. Tre, jag fick fyra. Oh. Jag är fan pro. Riktigt. Går det inget bra? Två. Good for you. Okej, mm. Kör då gubben. In i huset, in i Pizza Hut. Nej! Det tog han direkt. Som ni såg så hamnade vi på minigolf. Vi åker därifrån nu. Skitkul faktiskt. Dock förlorade ju jag, men Filip är ju golfare. Så att det var ju menat att han skulle vinna liksom. Och nu ska vi åka och köpa jordgubbar någonstans. Men det är ju röd dag eftersom det är nationaldagen. Och glad nationella dag på er. Glad nationell svensk dag. Glad nationella dag. Glad nationaldag. Glad nationaldag på er. Och vi ska försöka köpa jordgubbar och sätta oss någonstans så vi kan typ sola, må gött och lite sånt där. Så nu ska vi alltså gå och köpa lite grejer och så åker vi någonstans sen. Ja. Vi hamnar här ute, mitt ute i vattnet på en klippa. Och så har vi lite jordgubbar och lite kaka. Men solen är inte i moln. Det är typ väg att bli regn eller någonting så det är skitkul. Fin är det. Det är helt sjukt att det är sommar igen. Att man kan äta jordgubbar. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Och hörni, de här är så jävla goda. De här måste ni testa någon gång. Det är liksom ren vaniljkräm i. Åh, gott deluxe. Det är helt inte det. Åh, de är så jävla goda.